Tjena här. Träffar länge igen här ute i Segertorp. Här vill säga hur det ser ut. Har vi fällt två träd här. Och plockat upp riset till framsidan. Så att kunden kan köra iväg det själv. Han ville det. Här är en krutgubbe. Han är 81 år. Han är grym. Men ibland talar han inte så rätt. Så att vi hjälper han här med träfällningen. Men nu han vill att det till träd här. Här har vi träd. Vi ser där bakom står en liten stuga. Och trädet lutar mot den. Så att vi gjort det säkra. Vi har spänt upp repar. Och så kommer vi använda oss av kilar också. Som vi alltid gör. Men vi har både hängslen och livrem när vi jobbar. Ha en bra dag. Tjena.